Välkommen till nästa, till den första losers-matchen. Vi har Killrob, a.k.a. Robert, som grön på oss. Och vi har Mirage. Blåt här då. Eller så har jag en. Så mycket händer än så länge. Killrob har byggt en pylon. Mirage följer på och börjar spärra av. Allt är precis som vanligt. Så vi ser inga konstiga saker som Mirage har för sig den här gången i alla fall. Känns lite ensamt för Killrob som brukar vara med mig och prata. Han spelar själv i denna match. Så jag känner mig väldigt ensam. Ser nu att Killrob börjar dra ifrån lite grann. Han har fyra stycken mer harvesters än Mirage. Hur detta gick till vet jag inte. Antagligen är han bara lite snabbare, eftersom Killrob är på guldnivå. Så Mirage har satt sig rätt så bra så att han ser om Killrob expanderar. Killrob kör standardtaktiken Gateway Push antagligen med en Cybernetics Core, så han kör Warp Gates. Killrob börjar verkligen dra ifrån eftersom han har nästan dubbelt så mycket mer i mat. Här är ju tipset igen att man ska, om man kallar ner en mule, ska man klicka på mineralerna med mulen. Annars får man göra det manuellt, vilket är så jobbigt. Ja, Killrob's Abinetic Score är färdig. Gå på New Warp Gates. Glömde Kronobostan, men nu Kronobostan igen. Där. Och går till Megos. Här kommer nog gå väldigt många stalkers. Väldigt snart. De har inte så stora arméer just än, utan körde rätt. Har ett bra antal probes, medan Mirage kunde gärna haft lite fler SCVs. Gärna två stycken per mineralpatch. Och mer än det skadar inte heller. Även om man då kompletterar med lite mules. Sina Warp Gates igen, så är det Robotics Facility. Ingen av
expandera ännu. Som jag tror att de kommer göra rätt snart. Jo då, där kommer en expansion av Mirage. Och Killrob gör en liten push nu. Kontrollerar halva mitten av kartan nu. Kollar på Army Value så ser man att de är rätt så lika. Så det går inte att säga från början vem av dem som kommer vinna en fight. Mirage har ju Upper Ground, så det kan mycket väl hända att han vinner det där slaget. Han hade behövt några dörrar för att han var stalkers, vilket han inte ännu har. Mirage gör nu en liten koll med sina marines. Kan bli sedd av Killrob. Frågan är nu vad Killrob gör detta. Men han ser expansionen i alla fall. Han bygger en bunker ett bredvid. Det var ett tappert försök. Research complete. Mirage kör på sin marine blob som har funkat bra hittills. Han hade ju över som motståndare med hjälp av den taktiken. Förut, nu undrar jag. Det kommer att funka mot Killrob. Kör kraftigt varierade. Nu sätter nu upp Proxy Pylons. Det är frågan. Killrob har ju dubbelt så många harvesters som Mirage. Och mer i Army Value också. Så detta är rätt så, kan bli rätt så kinkigt. Och nu gör Killrob sin push. Det ser ut att kunna sända expansionen relativt lätt. Jag har fått något åt detta och jag hade väldigt många. Men försöker alltså vänta på honom. Inte försöka berätta om honom, för nu kommer han komma upp. Och Mirage har ju spärrat på ett rätt så snyggt sätt. Killrob vet detta och backar. Kan Mirage få en lite skott där? Nej, det gick inte så bra. Men Killrob gjorde sitt uppdrag. Han förnekar hans expansion. Så nu har Killrob en expansion som är helt väl fungerande. Medan Mirage är supplyblockad och har en expansion som gick sen. Och har nu samtidigt en Observer som kan se på high ground. Kanske lite för nära kanten. Eftersom hans Killrobs Immortals kan ha sönder den relativt snabbt. Jag förstår inte riktigt varför inte Killrob tar chansen att ha sönder den i detta nu. Nu flyttar Mirage den. Men nu har också Mirage en lite mer balanserad armé. Som står av både Marines och Marodörer. Jag gärna ville säga att han växt lite grann under denna turnering. Okej,
Killer utnyttjar ju maximalt att han har att han äger mitten av kartan. Så han vet att ingenting kan ta sig igenom, så han har byggt en till expansion här borta. Samtidigt som han... Phoenix, jaha, det är en illusion. Han har en illusion som utforskar. Och så har han en warp prism som ska warpa in gubbar väldigt strax in i den mörka delen av hans boss. För det finns en väldigt stor platå här man kan warpa in gubbar på. Så som vi ser så har Mirage inte en chans att se vad som pås hörs igång. Så om Killer står en gubbar nu så kan inte han göra något. Nu sniper Killer i sakta på tillbaka. Så Killer är duktig så strålar han in gubbar samtidigt, vilken han också gör. Så där en förödande dubbelattack. Så nu kommer inte Mirage att veta vad han ska göra. Utan han kommer att Mirage backar. Vilket nog är det bästa han kan göra. Vi har nu fått upp ett Thor. Som kan försöka, som inte har någon större chans på alla de där cellerna. Det är lite väl många, men han har sin SCVs i vägen. Det kan vara rätt så bra att laga Thoren faktiskt samtidigt. Det var väldigt snyggt. Det blir en skyddande mur runt Thoren faktiskt. Det var jättesnyggt. Så den dör nästan så. Mirage fick nu däng på två fronter samtidigt. Vilket gör det väldigt svårt att klara. Där kom Good Game. Ett väldigt snyggt spel av Killer Up där. Så i den första matchen, Losers League 1, så vann Killer Up. Så nu står det 1.